än realistiska chanser att ta sig vidare till ett slutspel. Tack så mycket för det, Johan. Och vi lämnar resten av Europa för en stund och vänder blickarna mot första kvällen utan restriktioner på väldigt länge här i Sverige. Och i Göteborg spelades då ett derby som var planerat att spelas igår men som flyttades. Och det blev publikfest i Göteborg. Idag öppnade Sverige upp igen och det betyder att svenska fotbollsarenor kan se ut och låta så här. Derbyt mellan Gais och Örgryte såg till att det äntligen återigen var köer in till gamla Ullevi. Något som det inte varit på nästan 2 år. Det var förväntansfulla supportrar som köade in till matchen. Det blir jättebra. Vad är det som är så bra då? Att gå på Gais. Ser du fram emot det? Ja! Vad är det som kommer bli roligast då? Att ha vinner förstås! Man har ju längtat framförallt att få gå liksom... Ja, många framförallt på fotboll liksom. Jag har varit ÖIS-are i så många år och det är den bästa matchen för oss ÖIS-are liksom. Det är enormt. Hur har det varit som fotbollssupporter under en pandemi? Ja, det har varit tufft. Det har ju varit jättekonstig känsla att se på fotboll utan supportrar och hela den inramningen liksom. Typ nästan kunna lyssna på musik i bakgrunden. Liksom så här, det är grymt. Är det något annat du vill hälsa eller skicka med? Jag hälsar att Gais vinner med 4-0! Ja, bra tips där, men det började illa för Gais. Straff efter den här situationen. Skytteligaledaren Aydin Selkovic gav Örgryte en tidig ledning med säker straff. Kvitteringen för hemmalaget kom först i den 78:e minuten. Inhoppande Rikard Jarsuvat med säsongens första mål i sin 7:e match den här säsongen bröt foten tidigt i år. Och Gais tar 3 poäng framför hemmapubliken tack vare Jarsuvat som gör också 2-1, hans andra mål i matchen och andra för säsongen. Skön derby. Och här har vi då kvällens samtliga resultat. Oavgjort Akropolis Jönköping Södra, Falkenberg Landskrona 2-1.